Tack Sverige för all vacker som finns att se. Tack Sverige, du har fått mig att kunna le. Tack Sverige, jag kan nog aldrig resa bort från mitt andra hemland. Och jag hoppas från Sverige, jag hoppas från politiker att kunna få Ebbe att le. Att kunna le. Och jag hoppas från er ungdomar, allihopa, ni som har hjälpt Ebbe att hjälpa honom, stödja honom. Anledningen till jag gör den här videoklippet, det var för att jag kollade på SVT och såg hur upprörd han var. Jag hoppas att jag kunde hjälpa dig, Ebbe, med den här lilla klippet. Jag kände ju inte dig, men jag känner ju på den här situationen som du har hamnat i just nu. Och jag, alla andra som känner dig, som inte känner dig, kommer verkligen stödja dig. Tack för mig.